Välkomna till del 2 av en ny byggserie Honda MB5, en landsvägsracer. I förra avsnittet, om du inte har sett det så gör det gärna först i del 1. I första avsnittet så började jag kapa i ramen för att få plats med motorn i svingfästet där. Och det var lite av och på för att man vill ju få det snyggt. Men som sagt, vill du veta mer, kolla föregående avsnitt. I det här avsnittet så ska jag faktiskt tillverka en motorbåge och sätta där. Jag såg att det fanns att köpa till Honda MB5 för typ 700-800 kronor. Och visst, jag kunde ha gjort det. Men jag tror inte att den hade passat så bra mot derbymotorn. Så jag hade förmodligen fått modifiera om den. För att den skulle passa med derbymotorn helt enkelt. Så att jag beslöt mig för att jag tillverkar från grunden istället. Så jag kan göra den grövre så att den går rätt runt motorn. Och så slipper jag punga ut 700-800 spänn för någonting jag ändå måste bygga om. Så att jag bygger den från grunden istället. Och vill ni se när jag gör det, fortsätt kolla så kör vi igång. Jag har svarvat och fräst och tillverkat de här. Och nyttan med de här ska skruvas fast här under. Jag är inte klar med dem, vi ska bara ha hål och sånt. Men den ska skruva fast här. Sen har jag en bit av ett cykelstyre här. Jag kapar den. Ja, nu vet jag inte exakt vart jag ska kapa. Men sen ska den monteras här under. Och den här svetsas fast där. Skruvas fast där. Sen blir det vidare upp mot styrhuvudet. Så att de här ska borras hål i och göra förhoppningsvis, om jag lyckas göra det bra, lite snygg radie så här. Så att det blir snyggt att sätta dem där. Sen det här röret på något sätt så där ish. Jag är lite osäker på vinkeln just nu, hur jag vill ha den. Men gärna så nära motorn som möjligt, eftersom jag ska få plats med kylare här sen också. Så att ungefär så där. Det blir nog bra i slutändan.
Något så nära då. Borde väl funka det där. Efter cirka 1,5 timme i fräsen så har jag lyckats få till ett block. Lite snett fräs och där för att det går i snett ut härifrån. Så den här glider nu nästan till perfekt in här emellan. Nästan till, inte perfekt. Ungefär så. Och sen ska jag borra gängat hål så jag kan sätta en skruv härifrån. Så att han spänns fast här. Så att jag ska punkta fast den här nu. Bara punkta. Och sen kommer jag förmodligen punkta fast här också. Och sen tar jag bort det. Helsvetsare. Och då borde vi vara hemma efter det. Jag ska bara rikta in så att de är perfekt i förhållande till varandra och så att det ser estetiskt snyggt ut. Det måste vara mycket föroreningar där, för det blir inget bra hur jag än gör. Det bara bubblar. Ja, jag fick ge upp att tiga ihop det där, för det var för mycket föroreningar. Hur jag än gjorde så bubblade det bara och vart fult. Så jag tog fram det gamla trogna flussvetsningen istället. Och det har varit helt okej svetsfog för fluss. Mycket bättre än att tiga upp skiten. Det var för mycket föroreningar, det gick inte. Så att nu sitter ihop i alla fall. Och ja, igen den här lossnade. Jag råkade tappa den i backen så svetsfogen gick av. Jag hade bara punktat den så det är ingen big deal. Men nu ska det här kapas så att det ser lite snyggt ut, för den här är lite för lång. Sen ska jag sätta upp den i ramen igen och markera vart jag ska borra. Och sen gänga för att kunna skruva fast den i ramen. Så att det där ska kapas i samma längd ungefär. Ish.
Så att det här kommer inte synas ändå så sen när det väl är fastskruvad i ramen. Skulle behöva vara lite längre ner. Tror nog att jag gör det lite längre ner och då kanske jag får förlänga det här lite. Men det är inte hela världen. Men i alla fall en utgångspunkt att gå ifrån borra och gänga till M6. Ja, nu är den inte fastsvetsad där än. Det är bara tejp. Och här har jag bara punktat den. Jag funderar på om jag ska kapa upp den här svetsen. Och sen ska jag fundera på att svarva till ett cylindriskt rör. Och sätta här inuti. Så att när jag svetsar så kan jag brassa på rejält. Utan att jag bränner hål i det här tunna godset. Dels att få en rejäl genombränning så att det verkligen sitter. För att jag vill inte att den här svetsen ska gå av, så motorfästet kommer att sitta här och här. Så det är mycket brytningar i det här när man kör hårt. Så jag tänker göra det här ordentligt så att svetsar ihop det med rör här emellan, här inne. Då borde det bli rejält och orka med effekten som kommer komma från den här. Det blir väl en 20 hästar plus hoppas jag. Men jag tror jag måste avvakta med att svarva för... Vi har kört en månad nu med timpris på elen. Och just nu ligger det på typ 2 kronor och 50 öre per kilowattimme. Och jag har ändå en 8 kilowatts elmotor i svarven. Sen är det rätt så dyr att köra i timmen just nu. Så att jag får avvakta med det tills det blir lite billigare el. Det blir lite senare ikväll. Så jag vet inte vad jag ska göra nu. Städa? Det är så tråkigt. Ja, vi får se vad jag kan göra. Jag vill inte svetsa fast den här än förrän jag helt svetsat den här. För att veta så att det blir rätt läge. Men det börjar se bra ut i alla fall. Stabilt blir det. Och sen blir det som sagt motorfästen här. Och jag funderar på att även svetsa ett rör precis här. Eller där nere kanske blir. Jag vill inte ha för högt upp för då blir det vägen för avgasporten. Alltså visst så. RT har ju rakt. Ja, vi får se i alla fall hur det blir. Men något rör här för extra förstärkning skulle jag faktiskt vilja ha. Det har varit bra här uppe i alla fall. Det måste jag säga.
Så där, då är de här helt svetsade och tillsnyggade. Ni ser, ingen svetsfåga alls. Och jag brydde mig inte om hur svetsen såg ut här. Jag ville bara fylla på med material. För jag skulle ändå slippa ner det. Båda sidorna. Och de här är fastsvetsade och de här tigade jag ihop. Inte det bästa svetsfogarna, men det duger i alla fall. Det sitter ihop. Det som är huvudsakligen. Så att jag tänkte så här, nu är den här klar, men egentligen inte. Jag har ju motorfästen kvar att göra. Men jag har inte svarvat de här bustningarna som ska vara här inne än. Jag fick svarvämnet igår, men jag har haft fullt upp med att fixa den här först. Så att jag tror jag fixar det till nästa avsnitt. För det har blivit väldigt mycket nu bara på den här. Så att jag skruvar tillbaka den i ramen. Så får vi se lite mer överblicksbild. Och sen ska jag faktiskt avrunda det här avsnittet. Och så här blev det. Det blev faktiskt bra där. Det passar perfekt i sina fästen. Där uppe och där nere. Det ser rakt och bra ut i alla fall. Även om man kollar härifrån. Inga konstigheter vad jag kan se med blotta ögat. Så att det här blir nog perfekt. Så i nästa avsnitt då ska jag svara till de här så motorn håller sig centrerad. Och sen svetsa motorfästen. Och sen får vi se med kylaren. Jag har inte bestämt men med vad jag ska ha för kylare. Det lutar åt en Aerox-kylare. Men nackdelen med dem är att då måste man ha en separat expansionskärl. För så får den plats här inne. Det är gott om utrymme. Men jag använder ogärna sån. Så jag ska leta runt lite. Se om jag kan hitta någon kylare med inbyggd expansionskärl. Som har ett lock så här bara. Så slipper jag ha separat. Men. Det var allt för det här avsnittet i alla fall. Och det har varit mycket kapande, slipande och mycket snabbspolande. Men det blir som man håller på och svetsar och testar och kapar och sånt. Så att det ska bli bra. Man vill ju filma för att få content. Men man vill inte filma allting. För det blir så jävla tradigt för er att kolla. Men i alla fall. Nästa avsnitt har jag redan berättat vad jag ska göra. Och tack för att du kollade i alla fall. Och om du inte prenumererar, gör det. Tummen upp, stötta mig hemskt gärna på Patreon. Och följ mig på Instagram också. Där brukar jag lägga upp uppdateringar innan det läggs upp på YouTube. Så får man lite förhandsvisning vad jag gör och vad jag ska göra. Så att, ha det så bra så syns vi till nästa avsnitt.